Så, välkomna till kursen Ungdomskultur, samtida kulturuttryck och etnicitet och kulturmöten. Jag kommer här att guida er igenom så att ni har en uppfattning om vad kurserna går ut på och hur kursen är upplagd så att säga. Det övergripande kursupplägget ser ut så här. Eller rättare sagt hur presentationens upplägg kommer att se ut är att vi går först igenom det övergripande kursupplägget. Sen kommer vi att gå igenom delkurserna. Alltså de här 3 kurserna är uppdelade i delkurser. Varje sån här delkurs har ett centralt innehåll och kunskapskrav, och det är de sakerna som på något vis sätter ramarna för vad ni ska göra för någonting. Sen får ni reda på hur ni ska visa att ni har kunskap. Och sen går vi igenom de 2 momenten, audition och handledning. Audition och handledning alltså, det kommer sist. Vi börjar med det övergripande kursupplägget. Ni kommer i grupper om 3 till 6 personer, uppdelade efter betygsaspiration, själva att bestämma vad ni ska göra i kursen. Betygsaspiration, det betyder att det är liksom vilket betyg man siktar på. Så ni som siktar på ett E, ni arbetar i en grupp, och ni som är i C är i en grupp, och ni som är i A siktar på ett A arbetar i en grupp. Och grupperna får inte vara för stora heller. Som vi ser här, ni får riktning av centralt innehåll och kunskapskraven. Centrala innehållen och kunskapskraven för kurserna har jag skrivit om. Så det ska vara på ett enkelt språk så att ni kan sätta er in i dem. Och det är alltså själva ramarna för er undervisning. Resten är upp till er i samarbete med mig att komma fram till vad ni ska göra helt enkelt. Men här finns alltså ramarna i centrala innehåll och kunskapskrav. Där finns ramarna för kursen. Förmiddagarna, vi har ju hela onsdagen från 9:40 till klockan 15:00. Då kommer förmiddagarna att ägnas åt handledningsarbete och eget arbete. Beroende på gruppernas storlek så kommer tiden för handledning att det får vi komma fram till sen, hur lång tid varje handledningstillfälle kommer till att vara. Resten av förmiddagen så arbetar ni själva. Vi kommer däremot alltid att samlas klockan 9:40 hela klassen för att gå igenom sådana här frågor som kanske finns i hela klassen med vad man ska göra och så vidare. Alltså saker som berör hela klassen kommer vi att ta på morgonen. Sen skickas ni ut på eget arbete och vissa har handledning. Och ni får en viss tid när ni ska komma till handledningen. Eftermiddagarna kommer att ägna sig åt aktiviteter. Så tanken är att på förmiddagarna så ska ni arbeta och ni ska ge någonting. Och på eftermiddagarna ska ni få någonting i form av en aktivitet. Och här är det jätteviktigt att ni tänker efter. Vad är det ni vill göra för någonting? Jag har lite idéer kring att vi kan se film, vi kan gå på museum, vi kan ta hit gästföreläsare och göra studiebesök och så vidare. Men jag vill också jättegärna ha in vad ni tänker er att vi skulle kunna göra. Och det här ska vara en aktivitet som är knuten till det delområdet vi arbetar med, eller delkursen. I samband med den här eftermiddagsaktiviteten så ska vi också lägga in en mindre uppgift. Är det så att man inte kan väva in den här eftermiddagsaktiviteten i projektet man håller på med, så är det viktigt att man får en lite mindre uppgift så att man kan reflektera kring aktiviteten vi har gjort. Knutet till projektet vi arbetar med, eller delkursen vi arbetar med helt enkelt. Så, delkurserna då. Vi har 4 stycken delkurser. Den första heter Ungdomskultur och den kommer bestå av 8 stycken tillfällen mellan vecka 35 till 43. Andra heter Konstnären i samhället, det är vecka 45 till 51, 7 tillfällen. Migration, vecka 2 till 7, 6 tillfällen. Och sista delkursen heter Identitet och det är vecka 9 till 19, alltså 7 tillfällen. Varje sån här delkurs har
centrala innehåll. Och de här centrala innehållen har jag delat upp då till respektive delkurs. Som ni ser här, ungdomskultur. Där har vi 4 stycken centrala innehåll. Konstnären i samhället är lite fler. Migration och identitet. Jag har omformulerat centrala innehållen så att de är ställda som frågor. Det är alltså frågor som ska rikta vad ni ska göra, helt enkelt. Så om ni tittar här på ska vi se här. Sådär. Om vi tittar här på ungdomskultur till exempel. Hur ser ungdomars levnadsförhållande ut och vilken roll har ungdomar i samhället idag? Det är alltså er uppgift att ta reda på svaret där. Hur har detta förändrats om man jämför med ungdomars levnadsförhållande och roller historiskt sett? Det är alltså det första centrala innehållet som ska rikta ert arbete. Och det här är samtliga centrala innehåll vi kommer till att arbeta med. Kunskapskraven då. Och det här är kunskapskraven för E till respektive kurs. För att få ut, för betygen C och A kommer jag till att lämna ut information om hur de kunskapskraven ser ut. Men det är ungefär likadant. Ni ser här, de här fetmarkerade sakerna. Det är saker som är unika för betyget E. På C och A så ändras de här begreppen, ser man. Där står, det skulle tänka, istället för översiktligt så är det utförligt. Och på A så är det, istället för översiktligt så står det utförligt och nyanserat ofta. Så det är ofta en upptrappning och det blir lite mer avancerat. De här kunskapskraven är också formulerade som frågor så att ni ska kunna fråga er själva, har jag svarat på detta? Kan jag leva upp till detta kravet? Som det står här, kan du översiktligt beskriva olika ungdomskulturer, deras uppkomst, utveckling och kännetecken? Kan ni göra det, då har ni ett E. I varje fall i det här delmomentet. Då är ni uppe på E-nivå. Ni ser de här understrukna sakerna. Det är alltså verben i de här centrala innehållen. Det är alltså vad ni ska göra. Ni ser, här så ska ni beskriva, här ska ni redogöra, använda och så vidare. Det är det som är fokus på vad ni ska göra i centrala innehåll. Varje centralt innehåll är kopplat till ett kunskapskrav. Så om ni tittar här har jag klippt ut då centrala innehållet ifrån ungdomskultur. Ett av dem så står, hur ser ungdomars levnadsförhållande ut och vilken roll har ungdomar i samhället idag? Hur har detta förändrats om man jämför med ungdomars levnadsförhållande och roller historiskt sett? Och det var ju det centrala innehållet vi precis tog upp. Det är i sin tur kopplat till ett kunskapskrav som är en fråga, kan du översiktligt redogöra för hur ungdomskulturer påverkar ungdomars levnadsförhållanden och deras roll i samhället? Det är alltså själva frågan som du ska, det här kan man säga det är som en avcheckning, en checklista. När du har svar på den här frågan så vet du att du har nått ett E. Så, hur ska ni då visa er kunskap? Jag har här listat en rad olika sätt att visa kunskap på. Det står skriva, filma, fotografera, fältundersökning. Vi ska gå igenom lite senare vad detta innebär. Muntlig redovisning med PowerPoint, seminarium och intervju. Och det är sätt som ni kan visa på att ni har kunskapen. Jag vill att ni ska göra samtliga de här momenten. Vad är det? Det är 4, det är 7 stycken moment. Samtliga de här momenten, inte i varje delkurs utan över hela kursen som sådan. Så låt säga att ni i ungdomskulturer väljer att skriva, ni väljer att fotografera och ni väljer att göra en muntlig redovisning med PowerPoint. Ja, då när ni kommer till nästa delkurs som är konstnären i samhället, då kan ni stryka skriva, fotografera, muntlig redovisning med PowerPoint, för det har ni redan gjort. Och då väljer ni kanske att presentera ert projekt konstnären i samhället med att filma eller något sånt där.
Jag har skrivit här under till obligatoriskt, var med i debatten eller var med på debatten. Det kommer information om vad detta innebär längre fram. Och här har jag också skrivit, som jag sa innan, till era projekt tillkommer mindre uppgifter som hjälper er att reflektera kring de aktiviteter vi gör på eftermiddagarna. Det var det jag sa innan. Så när vi är färdiga här med, nu har ni ramarna här va? Ni har centrala innehåll, ni har kunskapskrav och ni vet hur ni ska visa er kunskap. Nu har ni fått ramarna. Vad är det då som händer? Jo, i gruppen ska ni arbeta fram ett projekt och presentera detta för mig. Och när ni ska presentera, när ni arbetar fram en idé, så ska ni använda de här frågorna till hjälp. Va? Ni ska bestämma vilka centrala innehåll ska ni arbeta med, vilken betygsnivå siktar ni på, vad ska ni göra för någonting. Det är alltså slutprodukten här va. Vad ska det här bli till slut? Som delfrågor till den här slutprodukten så vill jag veta, visar ni att ni har kunskap i det centrala innehållet när ni gör de här sakerna, när ni gör detta projektet? Är det kopplat till det centrala innehållet? Kan ni genom att göra som ni tänkt visa mig att ni har kunskap som motsvarar den betygsnivå ni siktar på? Alltså svarar ni på de här frågorna i kunskapskraven? Och med vilka former ska ni visa er kunskap? Alltså ska ni skriva eller ska ni filma eller hur ska ni göra? Det här vill jag ha svar på. Jag vill också veta om det går att fuska i uppgiften. Är det så att det går att fuska så vill jag att ni gör om designen. Då får ni göra ett annat projekt. Det ska alltså inte gå att fuska. Och sen vill jag också veta hur ska ni gå tillväga? Steg för steg. Vi ska börja med detta, sen gör vi detta och sen gör vi det här. Och till slut så har vi då slutprodukten. Och jag vill alltså ha svar på samtliga frågor i den här checklistan när ni gör presentationen, när ni säljer in gruppens idé. När ni sen har fått grönt ljus av mig så är det bara till att sätta igång arbetet. Alltså när ni har presenterat vad ni vill göra i ert projekt och svarat på alla de här frågorna. Och ni har fått grönt ljus och allting är okej, så är det bara till att köra igång och arbeta. Och då arbetar ni med de här sakerna på förmiddagarna samtidigt som ni får handledning. Och handledningstillfället kommer troligtvis att vara mellan 20 och 30 minuter eller mellan 15 och 30 minuter per grupp. Och då är det vissa frågor jag vill ha svar på här och då har ni en checklista till detta också. Jag har skrivit här först lägesrapport. Var i processen befinner ni er? Har ni nått målen som ni satte förra veckan? I slutet av varje handledningstillfälle så kommer vi till att sätta mål. Vad ska ni ha gjort klart till nästa vecka? Och sen så checkar vi av detta. Var i processen befinner ni er? Och har ni nått målen som vi satte förra veckan? Och sen vill jag också veta, ser ni något som hindrar er från att nå era mål? Det vill jag att ni ska svara på varje handledningstillfälle. Vad finns det för hinder? Varje handledningstillfälle vill jag också veta, vad har ni som hjälper er framåt i processen? Har ni knutit några kontakter? Vad finns det som hjälper er fram? Och som sagt, som jag sa innan, vilket är målet till nästa gång? Det är det som vi utvärderar här uppe va? Så förra veckans mål utvärderar vi först och sen sätter vi ett nytt mål till nästa gång. Vad ska ni ha gjort till nästa vecka när vi träffas? Och det sista, hur kan ni använda det vi ska göra i eftermiddag i ert arbete? Om vi då ska göra en aktivitet på eftermiddagen så vill jag också veta, hur ska ni kunna använda den här aktiviteten? Hur ska ni kunna väva in den i det arbetet som ni håller på med just nu? Är det så att ni inte kan väva in eftermiddagens aktivitet i ert projekt så får ni en enskild reflektionsuppgift som ni kan lämna in så att vi knyter an eftermiddagens arbete till någonting va? Så att jag får dokumentation att ni har varit där, ni har tagit någonting till er, helt enkelt.
Jag kommer till att träffa, vid handledningstillfällena så kommer jag till att träffa grupperna enskilt. Alltså de här grupperna om 3 till 6 personer med samma betygsaspiration kommer jag att träffa enskilt. På så sätt så kan jag enkelt kolla att ni har gjort vad ni ska. Och därmed så är det också enkelt för mig att kolla av att ni får de betygen som ni vill ha. Om jag säger att ni siktar på ett A och ni har gjort lite för lite så kan jag mana på er. Och det är samma för C och E. Och självklart är det ju kul om ni som siktar på C eller E att ni kan nå högre än vad ni tänkte från början kanske. Inte omöjligt. Okej, det är alltså handledningstillfället. En liten summering här då. Ni kommer att arbeta i grupper som är indelade efter vilket betyg ni siktar på. Med hjälp av centrala innehåll och kunskapskrav och de redovisningsformer som finns tillgivna er skapar ni ett projekt som ni ska göra. Alltså ni pekar ut vilka centrala innehåll ska vi arbeta med, vilka kunskapskrav och vilket sätt ska vi redovisa det här som vi har lärt oss. Och sen så skapar ni ett projekt som ni ska göra. Ni presenterar projektet för mig i en audition och där finns en checklista för hur det ska gå till. Varje förmiddag, onsdag förmiddag, så får ni handledning. Alltså handledning och eget arbete utifrån era uppsatta mål på förmiddagarna. Och sen på eftermiddagarna så ska ni vara med på aktiviteten. Och jag vill verkligen att ni ska ha kul och känna meningsfullhet i den här processen. Jätteviktigt för mig och det tror jag att vi kan öppna upp dialog för på handledningstillfällena. Att jag kan hela tiden vara med och följa upp hur det går för er. Jätteviktigt. Så ha kul i processen och det här kräver hårt arbete. Och jag är helt övertygad om att om ni arbetar hårt och ger järnet så får ni det betyg ni förtjänar i slutändan av kursen. Lycka till!